Nu ska jag lossa linan från rodret. I det här fallet så är det en smarttracklösning med ett kilås. Så jag trycker in kilen. Sen skjuter jag båda linorna bakåt. Då får jag ut linan här och kan dra ut den ena änden och sen den andra. Och då är det den här lilla kilen här i som låser linorna. Så. När man ska jobba med den här CRV-låsningen som den heter, så kan man lätt ta loss den från rodret. Kan göra det lite lättare att jobba med. Så jag tar